Nej. Det är tråkigt men nödvändigt. Och det behöver förresten inte vara tråkigt hela tiden. För vad är alternativet? Just det. Kom ihåg, vi måste göra det här tillsammans. En för alla, alla för en. Och det är värt förstås. Så, mina vänner, håll ut. Håll distans. Och fortsätt att hålla kontakten. Svårare än så är det faktiskt inte. Vi som bor här i det här fantastiska landet Sverige, vi kan ju på sätt och vis skatta oss lyckliga, för vi har sluppit de hårda restriktionerna, de hårda förbuden. Och här uppe i Norrbotten, där har vi ju inga problem med det. Vi har aldrig gillat att trängas särskilt mycket, och vi har ju faktiskt plats också. Vi kan gå var vi vill och det är gott om utrymme. Men kom ihåg en sak. Om vi inte sköter oss, ja, då riskerar vi att få förbud och hårda restriktioner. Vad kan man göra? Man kan sitta i sin soffa och tänka. Inte bara på tider som varit, utan man kan tänka på sina vänner och kamrater och livet. Man kan rita. När ritade du sist? Man kan skriva brev på ett brevpapper, stoppa det i kuvert, sätta på ett frimärke och skicka till en vän. Det finns mycket man kan göra. Så låt oss göra det tillsammans. Lycka till!